Jag ska beräkna ändringen delta x timmar i tid då. Så förändringen i x-led, alltså förändringen i tid, är då från 10 till 12.30. Och delta x då från 10, då har vi 11 och så sen har vi 12, det är 2 timmar. Och från 12 till 12.30 så är det ju en halv timme. Så det blir alltså 2,5 timmar. Sådär.